Hej allihopa och välkommen till en fantastisk travvecka. Vi står framför en V86 Express-omgång den här veckan på onsdagen. Och själv så laddar jag deluxe för lördag med V75 på hemmabanan Solänget. I slutet av analysen så hoppas jag att ni går in och klickar här uppe någonstans i hörnet för att följa Solänget TVs speltips på alla tävlingar på Solänget i Örnsköldsvik. Och på lördag så kommer det att bli nummer ett, så kommer det bli en liten livesändning från stallbacken på Travstugan på Travstör inne på Facebook, så att där kan ni följa med på den biten. Det kommer att bli en separat analys på Solänget TV och även där kommer det att sändas live närmare start på lördag. Ser verkligen fram emot omgången på lördag. Men dessförinnan så ska vi avverka en V86 Express och här gör jag analyssystemet Micke V86 och ingenting annat. Jag kommer att lägga midnattssol, norrskenet heter vi på sista minuten systemet på V86. Midnattssol är på lördag. Men på V86 så är det norrskenet som är sista minuten systemet, 200 kronor per andel. Och jag kommer även att försöka få upp lite andelar på Norrlands guld på V86, 500 kronors andelssystemet som jag hoppas att ni fortsätter att rygga. Så vi kan få riktigt, riktigt bra med slanten. Omgången avgörs på Åby. Vi har ju Open Stretch på Åby, det ska vi ta och lägga till. Vi har Solvalla som står för de andra fyra avdelningarna. Och totalt sett i omgången så har vi fyra stycken lopp med Open Stretch på Åby. Vi har totalt sett fyra renodlade storlopp, vilket är fantastiskt kul att vi har så. Och vi har ett renodlat hingst- och vallaklopp. Men vi börjar på Åby i avdelning 1 och vi har 2640 meter. Vi har voltstart, vi har hästar på 20 respektive 40 meters tillägg dessutom. Ja, favorit är häst nummer 2, High Speed Dynamite. 60% är just nu och ja, det här är ju hästen att slå i loppet, så är det. Men jag tänker inte falla på den hästen i första avdelningen. Jag har med hästen självklart på kupongen. Men kommer att gardera upp lite granna och jag tänker ha med, framförallt kommer jag ha med min andra och tredje rankade häst i det här loppet. Och det är hästarna som står på dubbla tillägg. Det är häst nummer 8, Smedvikens Cruiser, och häst nummer 9, Kung Edward. Kung Edward just nu 2% på kupongerna och Smedvikens Cruiser är på 15%. Jag tycker de två är jätteintressanta och ska gå med på varje fall på Micke V86. Avdelning 2, vi är oss till huvudstadsbanan i Solvalla och det är 1640 meter, vi har autostart och vi har en favorit i häst nummer 3, Flashdance. Ja, Erik Olsson uppe i sulken, det är ju inte direkt någon kusk för, det är ju definitivt en kuskförstärkning ska jag säga, inte någon förminskning. Erik är fantastiskt duktig, men 40% på den här hästen köper jag inte riktigt som så hårt favorit faktiskt. Jag kommer nog spika den här avdelningen. Jag kommer inte att spika favoriten, så är ni ute efter att få med häst nummer 3, Flashdance, på kupongen, då får ni söka till någon av mina kollegor här på Travstugan i Direktenryd för att få med den hästen. På Micke V86 kommer jag att spika och jag kommer spika häst nummer 1, Got to Dash, med Petri Salmela som tränare och Ulf Ulfsson uppe i sulken. Jag tror att det kan vara en spets och slut på den här hästen. Om jag skulle varna för två andra hästar i det här loppet så skulle jag vilja varna för häst nummer 2, Toreador, samt häst nummer 5, Ottens Dibaba. Två stycken hästar som jag tror kan ha chans om det skulle strula lite grann för min favorit. Nu är häst nummer 1, Got to Dash. Avdelning 3, Åby, 2640 meter, vi har treåringar som ska göra upp. Och vi har en favorit i häst nummer 3, Ornello. 29% för tillfället och jag tycker det här loppet är toköppet. Det är väl egentligen bakspåren. Ja, häst nummer 9, Benjamin SH, kommer jag definitivt ha med på kupongen förresten. Men annars så kommer jag ladda på ganska rejält på framspårshästarna och jag tror väldigt, väldigt mycket på häst nummer 6, Barnacle. Barnacle
styrs av Kim Eriksson, senast av Wilhelm Pall, kommer från en kanonfin insats med vinst och på riktigt, riktigt bra tid. Jag tror att Kim Eriksson kan vara rätt person för att kanske sträcka på hästen lite grann extra över upploppet på Åby och blir inte förvånad om man sätter nosen först. 14% för tillfället och den kommer att stiga under onsdagen, är helt övertygad om. Men som sagt var, just nu i avdelning 3 så har jag 7 streck. Jag litar på hästarna 1, 2, 3, 4, 5, 6 och 9. Avdelning 4, Solvalla, 2140 meter. Vi har 4-åriga ston som ska göra upp om det här. Ja, vi har ju en mega favorit i häst nummer 6, Vicious Alley. Daniel Rydén, Örjan Kihlström upp bakom surken där, det har vi ju hört förut. Bra hästar emot, men jag tror att vi kommer få se Örjan Kihlström mecka fram Vicious Alley till en riktigt klar seger i avdelning 4. Så där kom spik nummer 2 på Micke V86. Avdelning 5, Åby, 4-åriga ston som gör upp över 2140 meter. Vi har voltstart och vi har hästar på 20 meters tillägg. Favoriten är Queen Neo, häst nummer 8, 31%. Väldigt tajt spelat med häst nummer 9, Arbiggan, på 20 meters tillägg. Ja, frågan är om inte Arbiggan är egentligen klar här. Känns lite grann så, men jag garderar upp lite grann. Jag kommer att gardera med häst nummer 1, Amusement. Jag tycker att Johan Untersteiner är upp nu i surken. Pappa Peter hade ju en riktigt bra styrning här på Åby senaste starten. Jag tror att Amusement kan få ett riktigt, riktigt dropp. Och jag tror att vi kör på den. En häst som jag verkligen älskar det här loppet är häst nummer 2, Love No More. Veijo Heiskanen och Henna uppe i sulken. Ja, alltså hästen är ju startsnabb och har ju styrka. Så här är också sån här gränsfall, det skulle kunna vara spets och slut på den. Så får man fuska sig igenom lite grann i loppet så ska häst nummer 2, Love No More, definitivt med på kupongen. Och 9% på den för tillfället, det tackar vi för. Jag tar med Queen Neo och Arbiggan också på kupongen. Så 4 hästar i avdelning 5 på Micke V86. Avdelning 6 är vi på Solvalla, 2140 meter. Vi har voltstart och inga tillägg. Vi har en favorit i häst nummer 10, Global Anesco. Den har jag med på kupongen. Jag har 3 hästar med i avdelning 6 och jag har den rankad just nu som 2. Min första rankade häst är häst nummer 3, Frankenstein Am. Fredrik Linder ligger lite granna lågt på den. Men jag tycker att det fanns, tittar man på lopparkivet så tycker det ser ut som att hästen sitter fast med rubb som stubb kvar senast. Gör en 14-1 tid. Och med tanke på löpscenariot då, jämfört med loppscenariot jag tror att det kommer att bli i avdelning 6, så tycker jag att det här skulle kunna vara en chanspik för dig som har lite större muskler och lite coolare och lite vågare än vad jag är. Så att Frankenstein Am, häst nummer 3, min definitivt första rankade i avdelning 6. Global Anesco är andra rankade och ja, jag vet inte, men det blir nog ett streck till här. Jag väntar in lite mer information så jag har sparat ett streck där så länge. Avdelning 7, Åby, spårtrappa, ston, 2140 meter, autostart. Enda som gör att vi har fått lite skönare, vi som ska tippa det här loppet, är att det inte är lärlingar som ska sitta upp, utan vi har lite mer proffs som ska sitta upp. Annars hade det här varit skitsvårt, det är ju som vanligt, spårtrappa och ston. Det är ett försök till diamantstoet, finalen går på Solvalla 29 september. Ja, vi har ju en favorit i häst nummer 2, Damn Good Looking. Ja, Frank Widerström. Är det befogat det här? 31%. Kim Eriksson uppe i sulken. Det är en liten kuskförstärkning jämfört med Martin Malmqvist tycker jag. Men jag har ju en riktigt, riktigt fin rad. 4 raka ettor i
staketet och kan bygga ett fullt staket i och med vinst på onsdag på Åby. Ja, det är min första häst i alla fall, så är det. Jag kommer att betala för häst nummer 11, Ottens Flamma. Och jag kommer att betala för häst nummer 7, Betting Queen. Betting Queen senast på Jägers med Viktor i sulken. Gör en 13-8 tid. Det är dags nu. Stallbetting med Betting Queen här. Alltså det är Jerry Rorden. Jag tror han har ordningställt deluxe för den här uppgiften. Och vill verkligen ha med Betting Queen till diamantstoet. Vi avslutar V86an på Stockholmsbanan. Vi har Ston som gör upp över 1640 meter. Vi har autostart och vi har en stor favorit i häst nummer 2, Ultima Luna Griff. Ja, Alessandro Cocciadoro, du har ju hittat Ulf Olsson som sitter upp bakom dina hästar och gör det ju bra. 59% på Ultima Luna Griff. Nej, det här garderar vi. Här kommer jag gardera på mycket V86 i alla fall. Jag tycker inte att det är en befogad favorit till 59%. Jag tycker det är kraftigt, kraftigt överspelat. Och jag har just nu 5 streck i sista avdelningen. Mitt första streck lägger jag på häst nummer 9. Un Etuil Gar. Timo Normos och Jorma Concio konstellationen har vi hört talas om många gånger tidigare. Jag tror att det här kan vara en riktigt, riktigt bra uppsättning och jag tror verkligen att man har en riktigt bra chans att kunna vinna. 12% på sträckspelet för tillfället, men inte ett dugg förvånad om det landar en bit upp mot 20 när det stänger sträckspelet. Häst nummer 4, Stonewalls Diamant, kommer jag definitivt att ha med. Odessa Celeber tror jag kan få ett riktigt bra lopp. Och Odessa Celeber är riktigt snabb ut, kommer inte att ta spets tror jag, men har ju en riktigt ruggig finish dessutom. Och jag tror att vi levererar på häst nummer 7, Odessa Celeber. Oskar Kjellinblom! Tjena! Tjena Oskar! Du ska sitta upp bakom häst nummer 3, Jeepster. Det tror jag är en jätteintressant konstellation. Jag tror att Oskar Kjellinblom kan vara rätt man för att få riktigt bra fart på den här lilla tjejen. Eller lilla och lilla, hon är 10 år. Det ska bli jättekul att se. Det kan bli kul. Vi kör på hästarna 2, 3, 4, 7 och 9 på Mickey V86. Och när vi har spelat den här omgången klart så är det bara att tokladda för lördagens V75 på Solänget. Och den kommer komma här uppe någonstans. Så att prenumerera på Solänget TVs travtips. Vi gör livesändningar via den på lördag. Glöm inte att gå in på Travsur, Travstugan, inne på Facebook. Och häng med i den gruppen för där kommer vi sända live på lördag ifrån Stallbacken. Jag kommer göra det med mina kollegor på Travstugan och Direkten Ryd. Det här var mina tankar inför omgången på V86. Jag hoppas att ni ryggar på och som sagt var, nu är det trav så det bara dundrar om det. Jag hoppas att ni får en kanondag, en kanonkväll och på återhörande med min analys inför V75 på Solänget kommande fredag. Alltså analysen kommer på fredag. Loppen här går på lördag. Vi hörs. Ha det!